Vem av er är mest Båstad? Det är nu här borta någonstans, tror jag. Ja. Jag tror inte någon är så hemma här faktiskt ändå, men det är kul att vara här de få gånger det blir. Och detta är väl en av de få gånger, skulle jag tippa. Du är bäst utrustad så här långt. Du har solglasögon i alla fall. Ja. Åh fan, jag glömde. Nu! Vad är bäst med Båstad då? Man frågar så istället, så kanske du avslöjar vem som är mest Båstad. Nej, nu på sommaren är det väl tennisen och flödet av människor och det goda vädret. Det goda livet. Ja, jag svarar tennisen på det, så vi får lite proffshet i den här gruppen. Ja, men det är en sommarstad. Det är verkligen en stad som på västkusten ska vara stolt över det de har erbjuda. Det är en väldigt, väldigt fin stad och ja, mycket, mycket trevligt här. Du har varit i Båstad innan, Adrian? Ja, en gång, men jag kommer inte ihåg så mycket av den då. Så idag, denna gången så hoppas jag att jag ska få se lite mer. Kommer inte ihåg så mycket? Nej, det var någon middag och någon lagfest och sånt. Lagfesten var här alltså? Ja, det har hänt faktiskt att vi varit här, men ja. Är någon som minns något av den kvällen? Jag vet inte. Ja, vi åkte hem tidigt och det var en trevlig middag. Jag åker hem tidigt idag också? Ja. Vi spelar, vi ser det här som träning, träningspass. Vi spelar vår turnering, dricker vårt vatten och åker hem och laddar för träning imorgon. Är det prestige eller kommer ni slappna av eller är det viktigt det här med volleyboll och vinna? Ja, det är definitivt ingen prestige. Det är en kul grej som vi alla ser fram emot. Jag tror alla är premiär för alla här då. Ja, ingen har varit med innan så... Ska jag säga så, volleybolllaget är inte... med två pygmeer och framme på nät och en målback som fångar boll och håller fast och en superstjärna. Jag kan inte spela själv. Det blir tufft, men jag ska göra mitt bästa. Bara boxa ut den idag alltså, Daniel? Man får bara ta tre steg i handboll. Eller var det volleyboll? Nej, volleyboll var det. Ja, nej, så att det ska bli intressant att se.